Välkomna hit. Vi ska börja med att prata om projektet. Och projektets syfte är ju att ni ska kunna visa att ni kan koda POP, att ni kan koda objektorienterat, att ni kan producera kod av hög kvalitet, att ni kan tillräckligt mycket för de olika betygsnivåerna. Och de olika betygsnivåerna är ju U3, 4, 5 i kursen. Och vi kommer gå igenom lite grann vad som krävs för de olika, det vill jag tänka mig, för de olika betygsnivåerna. Skapa ett eget objektorienterat projekt. Ni kanske har gjort någon form av programmeringsprojekt tidigare, men det här ska vara objektorienterat. Det ska vara bra kod. Det ska ha en arkitektur som vi kan titta på. Och ni ska kunna driva enskilt ett projekt från krav till release. Det vill säga från att kunna spesa upp kraven som vi har lärt oss med use cases till att producera en release och allting vad det krävs för. Inför det. Och det är en enskild uppgift. Det vill säga, har man någon form av projekt som man skulle vilja göra tillsammans med någon kurskompis eller sådär, så det går tyvärr inte i den här kursen. Vad man ofta kan göra, det är att om man har något stort projekt, vi ska ha det här till vårt företag eller sådär, det är att man delar ner det i riktiga delar som är särskilda och sen sätter man ihop de här delarna efter kursen. Och det kan vara en spännande övning, så jag rekommenderar det. Om ni liksom kan ni göra det, så rekommenderar jag det. Ja, jag skriver här nu. Inga ramverk. Och då menar jag till exempel Send eller Laravel eller CodeIgniter. Jag skulle också kunna mena WordPress, om vi nu skulle kalla det för ett ramverk. Det är det ju inte riktigt, men det är ju mer ett CMS kanske, blogg. Det finns några stycken ramverk som jag skulle kunna tänka mig är tillåtna, som går under nästa punkt, vilket är bibliotek och komponenter. Och det jag tänker på specifikt där är till exempel den typen av ramverk som bara sköter en enda uppgift, till exempel routing. Det finns POP Slim till exempel. Sådär. Så kan man få det att fungera och få bra kod i det, så kan man ju använda det som ett bibliotek. Oj. Ja, då ska vi se. Tack så mycket. Precis. Så bibliotek och komponenter, vad tusan är det för någonting då? Jo, det är ju någon form av färdig funktionalitet som jag vill lyfta in och använda mig av i mitt projekt. Och jag skriver här, det ska vara en tydlig separation mellan studentens egen kod och biblioteket. Det finns ju någon form av standard att vi brukar lägga extern kod under en katalog som kallas för vendors eller eventuellt någon form av helpers eller dylikt. Alltså vi separerar ut katalogmässigt vilken kod som är min egen. Och den formen av separation måste finnas mellan er kod och den som ni har tagit någon annanstans ifrån. Så det gäller egentligen all extern kod. Jag måste kunna se att det här är inte er kod. För ser jag att, eller tror jag att det är ett kod som ni har tagit någon annanstans ifrån. Om jag misstänker det, så måste jag ju anmäla er till den här disciplinnämnden. Det är ju min skyldighet som lärare. Det vet ni. Yes. Så var noga med den. Vendors, en egen katalog. Och det får inte heller vara så att den egna koden, det är så lite egen kod. Jag har bara tagit 15 stycken bibliotek. Och så kopplade jag samman dem på ett sätt som var tänkt. Det är i stort sett att jag bygger ett ramverk av bara biblioteken. Alltså. Den egna koden måste alltså vara tillräckligt stor mängd för att vi ska kunna jag ska kunna bedöma att ni kan koda. Så låt säga att det finns ett bibliotek som skapar en blogg åt den. Och ni skapar ett objekt av det, den bloggen så att säga, och så kör ni liksom do-blogg på den. Så är inte det godkänt. Är ni med?
då kan inte jag bedöma att ni kan kod. Vi skulle säga att curl får jag en fråga här då. Och curl är ju ett bibliotek till exempel för att kunna ladda ner webbsidor och filer och sånt här från andra webbservrar. Så då skulle man kunna använda sig av curl. Curl brukar ju finnas liksom installerat direkt i POP:s, alltså i ens POP-installation. Så man behöver inte lägga det under, under vendors om man inte ska ha den nyaste versionen. Okej. Några frågor kring det här med bibliotek. Till exempel så jag har några förslag på projekt här. Och ska man kunna skapa sådana här code metrics, de mer avancerade typen av code metrics, så kanske man skulle vilja använda ett verktyg för att analysera koden. Och det verktyget kanske man inte vill skriva själv. Nu ska vi se här. Inte kan hitta det. POP parser tror jag det hette. Så okej, jag skulle vilja använda den här komponenten, det här biblioteket. Och dra ner det. Och det här kan man ju säga, okej, men så här fungerar det. Jag tror att under dokumentation finns det säkert bra. Installation, usage. Hur man kopplar in den här komponenten och vad man ska göra. Och sen finns det information om hur man använder själva den här POP-parsen. Här har vi skapat ett sånt objekt och sedan så parsar jag någon kod som jag skickar till den där. Whatnot. Alltså det skiljer sig åt beroende på vad man använder för komponent, hur man installerar den komponenten och så vidare. Men här är ju typiskt sånt där, hur jag använder en komponent för att kunna skapa någonting. Och i det här fallet så parsar man någon form av kod, får ut någon trädstruktur istället för POP-koden i sig och så kan man göra analyser av den. Så. Det är sånt där som jag är intresserad av. Okej. Den egna koden måste vara av tillräcklig mängd. Det är inte så tydligt spesat, va? Och det är ganska svårt att spesa perfekt liksom. Vad är tillräcklig mängd egen kod? Men vi kommer att prata lite mer om det. Jag har gett några förslag på projekt här och det är inte så... vad jag ville är att ni ska kunna veta ungefär storleksmässigt. Så att ni kan tänka att det här är tillräcklig mängd kanske. Och de här går ju, det är tolkningsfrågor här så ni får använda ett sunda förnuft. Nu har jag nog ungefär så stort projekt som krävs för det betyget som jag siktar på. Det första... förslag på projekt och de här förslagen kommer ju liksom utifrån mina behov. Så ska ni ta något av de här projekten så måste ni göra det till ett eget projekt. För jag kan tyvärr inte fungera som kund till 60 studenter i det här. Utan ni måste äga projekten, ni måste vara kund, måste vara intresserade av det ni gör. Men för det första då så, okej, inför labb 2 så har ni studerat massa kod och så har ni mätt en massa grejer på den koden egentligen. Ni har kollat igenom den koden. Finns det någon rad som är längre än 80 tecken? Finns det någon metod som är längre än 30 rader? Det var ganska tråkiga uppgifter, eller hur? Framförallt att göra manuellt. Och det känns som att det här skulle nog gå att automatisera en hel del av de här sakerna. Till exempel, finns det något argument till en metod som inte är dokumenterat? Det känns som att vi skulle kunna skriva lite regex eller sådär för att ta reda på det. Jag kommer till Jonas fråga lite senare. Det finns med i listan sen över kraven. Så en tanke då är att man väljer ut ett antal sådana här saker från kodkvalitetsformuläret och sen så automatiserar man dem. Och som jag har skrivit då hade det varit riktigt intressant att man tar vi spindlar en sajt på GitHub. Det vill säga vi hämtar all kod för ett projekt på GitHub. Och så mäter vi 5 olika grejer. Till exempel antalet rader kod, whatever. Nu har jag gett några exempel här. Ni behöver inte förstå vad de betyder. Antal rader kod vet ni vad det är, hoppas jag. Cyklomatisk komplexitet är ett sånt här mått på hur svår koden är att förstå. Men det räknar egentligen bara typ antal vägar genom koden eller antal ifsatser eller någonting sånt där. Det är egentligen inte så konstigt.
Ja, och där skulle man till exempel kunna registrera och logga in användare. Man registrerar ett nytt projekt, kanske anger en URL till något GitHub-repo. Och så kan man visa code metrics, kanske sortera code metrics, jämföra olika projekt med varandra. Det är olika namn på use cases man kanske skulle ha i det projektet. Då. Ja, ännu en bildblogg. Det är inte så egentligen att jag vill se ännu en bildblogg, för jag har nog rättat kanske 200 stycken eller någonting under loppet av den här kursen. Men ett problem som jag hade förra året var att många studenter gjorde för små projekt. Det var alltså inte möjligt att kunna ge den här studenten ens godkänt i kursen för att de har liksom bara gjort något meningslöst projekt som inte är. Så det här är ungefär vad jag förväntar mig om man skulle vilja göra en bildblogg eller en vanlig blogg. Jag skulle vilja att man kan registrera och logga in användare. Administration av användare, det vill säga att den som är administratör för den här bildbloggen skulle kunna ta bort en användare. Och då försvinner kanske alla den här användarens poster. En användare kan ladda upp en bild som skalas om. Man kan redigera ett inlägg som redan finns. Jag vet inte hur många sådana här bildbloggar som finns där man bara kan skapa nya inlägg men aldrig ta bort någonting. Aldrig kan redigera någonting. Så om man skrivit ett stavfel så kan man inte ta bort det. Det vill säga att applikationen som studenterna har producerat går inte att använda egentligen. Till exempel byta bild, ändra text. Skala om det då så att det passar den designen som det är tänkt att den här bloggen ska ha. Kommentera bilden, redigera en kommentar. Och nu tänker du kanske det är att alla kan kommentera den här bilden. Då behöver vi också tänka på att folk kan spamma oss. Kan posta en massa länkar och grejer, så hantering av indata blir en viktig sak. Eventuellt kanske lägga in någon form av captcha. Så att inte vem som helst, eller så vi inte kan pumpa in kommentarer med något skript. Redigera och ta bort egna kommentarer. Ta bort egna kommentarer kanske inte så lätt om man inte har någon registrerad profil. Men man skulle kunna tänka sig att man, om man då som oregistrerad användare får en cookie satt som gäller ganska länge, 2 år eller någonting. Har man den cookien så kan man plocka bort kommentarerna som hört den. Vad är det? Jag vet inte det. Där är ungefär scopet på det minimala projektet. För det brukar alltid vara någon som säger, vad är det minsta jag behöver göra? Där ligger det. Känns utmanande? Det är för en 3. Då skulle man kunna använda ett bibliotek för det. Det är ju liksom en specifik funktionalitet som jag lyfter in. Man skulle också kunna tänka sig att jag bygger captcha själv och så plockar vi bort någonting annat från de här kraven. Är ni med? För då kanske jag har fått ganska mycket funktionalitet. Jag har skrivit ganska mycket kod bara för att få captchan att fungera. Ett gäng med sammanhängande användningsfall som skapar en applikation som faktiskt går att använda, som finns någon poäng med att använda, som någon skulle tänka sig vilja använda. Skapa inte ännu ett sånt där skolprojekt. Ja, quiz. Då har vi saknat, eller någonting som jag saknar då, till exempel på en labbuppgift, att kunna quizza er efter en labbuppgift. Så att ni vet, har jag lärt mig det jag behövde veta från den här labben? Hur många är det som har testat någon form av online-kurs? Och Coursera eller Udacity eller så? 2, 3, 4. Några på distans som har en. Ja, där är det i alla fall 2. Där är det ganska vanligt att vi håller någon form av lektion och sen får man liksom tala om vad jag har lärt mig någonting. Och det är egentligen inte ett sätt för mig som lärare att kontrollera er, utan ett sätt för er att kontrollera, har jag tagit till mig det här ännu? Behövde jag titta på den här föreläsningen igen? Så någon sån sak hade jag tyckt var intressant. Där en administratör skapar en quiz som består av ett antal frågor och svarsalternativ. En fråga kan ha 0, 1 eller flera rätt. Användare kan testa sina kunskaper genom att utföra quizen. Efter utförd quiz får användaren en sammanställning av sitt resultat. Användaren kan också få en sammanställning av vilka quiz den har klarat och vilka som finns kvar att utföra.
administratören kan få en sammanställning av allas resultat, vilka frågor som var svåra till exempel. Låter som ett ganska rimligt projekt. Men som sagt, det där är ju ett behov som jag har. Så ska ni ta till er det här så måste ni ta till, okej, det är mitt projekt, det är inte Daniels projekt. Jag gör det här inte åt Daniel. Sen att jag, om ni släpper det som open source, att jag använder det nästa år i kursen, det hade ju varit en kul grej liksom. Jimmy undrar, innebär tillräckligt stort projekt att det ska finnas mycket användarinteraktion eller att det är lika giltigt med ett användningsfall som kräver mycket jobb på servern? Ja, det sistnämnda. Det kan vara mycket användarinteraktion. Eller så är det, låt säga, någonting komplext som man gör på servern. Så i första fallet så, där är det inte speciellt mycket användarinteraktion kanske. Jag har något formulär där jag skickar in en URL till GitHub eller någonting sånt där. Eller laddar upp någon zip-fil och sen i stort sett så bara tittar jag på informationen som den som är genererat. Det svåra i den uppgiften är ju att analysera koden kanske. Ja, bra. CRUD kan ju vara liksom, kan ju vara bra ifall man behöver ha någon form av persistens. Det är inte säkert att vi behöver ha någon form av persistens i applikationen, men de flesta applikationer har ju någon form av persistens. Så i det fallet kanske man inte, kanske inte alla CRUD-grejer är intressanta. Ja, någonting som vi har saknat, det är ju att okej, i år så har vi använt Google Drive till våra formulär som ni har fyllt i. Ni har inte kunnat gå tillbaka till ett resultat som fanns tidigare. Som ni har gjort tidigare. Ni har inte kunnat redigera liksom en testrapport. Har ni väntat för länge så kanske den har... Ja, ni behövde stänga ner datorn snabbt och sånt där. Och allt arbete förlorat i stort sett. Det där hade varit intressant att kunna... Okej, vi skapar en applikation som skapar de här testrapportsformulären. Man kanske loggar in med sin användarprofil. Eventuellt så skulle man kunna tänka sig att i framtiden så kopplar man det här till studentkontorna. Eller till en viss labbuppgift eller någonting sånt där. Och så kan man redigera det där, sin testrapport ända tills man lämnar in den då till mig. Och det antar jag att ni har känt det behovet. För de är ganska jobbiga, de där. Någonting som jag har känt också, det är att när jag har skapat de här testrapporterna så har jag liksom tagit ett Google-dokument så har jag kopierat det till nästa labbuppgift. Och sen har jag velat redigera båda. Då har jag duplicerad kod så att säga. Då har jag två stycken Google-dokument som jag måste redigera. Så en sak hade varit intressant att kunna liksom, ha någon form av tanke där kring att man kan skapa en testrapport för just eller en code review för just det här projektet. Där har jag väl inte skrivit några egentliga användningsfall utan det är upp till er där. Här har vi ett helt annat projekt. Det finns ett kodanalysverktyg som heter Duplo som letar efter duplicerad kod och det är open source. Det är inte jättesvår kod och en tanke då att nej, men jag skulle faktiskt kunna tänka mig att översätta det här Duplo från C++ till POP och skapa en webbtjänst för det här. Här blir det lite speciellt med om man säger att det är min kod eller någon annans kod. För här tar ni ju någon annans kod och så översätter ni bitar av den koden. Och där blir det ju viktigt att säga att det här är källan till den här koden. Fast jag har gjort en översättning i POP. Och att när ni är ett projekt, om det här är någon form av open source projekt, att ni ger credit till dem som har gjort Duplo. Precis. Återigen så tänker man att man matar in en sökverk från GitHub eller någonting sådär, spindlar det projektet. Alternativt laddar upp en zip-fil till den här webbtjänsten, får en rapport tillbaka. De här filerna har den här dupliceringen. Man bör nog köra Duplo för att kunna veta hur det fungerar. Det är ett Windows-program just nu. Det var en av anledningarna till att det här hade varit så grymt att ha en POP eller en webbversion av det här. Yes. Så det allra första ni ska göra. Och det tycker jag att ni ska tänka att när labb 3 är slut så bör ni nog ha ett första utkast till det här. Det är att ni ska skriva kraven. Och när ni skriver kraven, så jag har ett formulär här där ni liksom berättar för mig vilka krav ni har. Och en tanke ni ska ha där är, okej, men vilken betygsnivå satsar jag på? 3, 4 eller 5?
och så titeln, och så beskriver ni de viktigaste kraven som fully dressed. Ett fully dressed use case. Kommer ni inte ihåg vad det är, så får ni titta om Tobias föreläsningar om sånt, va? Allra viktigaste kravet. Det som, om man inte har det så borde inte applikationen värt någonting. Sen tar ni de andra kraven då, de prioriterade kraven, och så skriver ni dem som casual. Casual, det var ju den här lilla korta berättelsen som berättar hur någon användare får någonting, någon form av behov tillfredsställt. Någon form av uppfyllande av något krav eller så. Och sedan så ytterligare kravskrivna som brief. Det vill säga namnen på kraven. Är ni med? Men det här kopierar ni in här, för ni behöver ju ha någon eget markdown eller någonting sånt där. Som ni skriver det. Och så skickar ni in det till mig. Så, ja. När man väljer betygsnivå där. Mm. Om man säger att man tror att man bara klarar en trea. Ja. Så meningen är att när jag rättar projekten sen och ska sätta betyg på projektet, så ska jag veta ungefär vad du tänker på. För det är en helt annan sak att rätta för femma än för att rätta för tre. Men jag vill att ni ska redan ha det i magen. Ni ska ha tagit beslutet i stort sett. Antingen ska jag satsa hjärnet och få ett högre betyg. Eller så säljer jag min själ och satsar på femman. Eller så, okej, okay, jag har mycket med Tobbes kurs, whatever. Jag har ett liv vid sidan, jag satsar på tre. Så. Men det är ett medvetet beslut ni ska ta. Sen kan det ändras upp och neråt. Så. Jag tror jag har skrivit också att man får fylla i den här flera gånger. Får posta nya versioner när du vill, och det är den senaste som gäller. Så upplever ni att nu är det liksom en vecka kvar till release. Och jag har inte kommit riktigt så långt. Men jag postar en ny version. Jag tar bort det här kravet som jag tidigare haft. Det vill jag inte ha längre. Men på liksom redovisningsdagen ska jag kunna kolla på det här. Och så ska jag kunna se att det här är de grundläggande kraven. Där. Yes. Om jag har några speciella krav på hur man bygger databasen efter konstens alla regler. Men finns det inte något speciellt krav i den här kursen på att ni måste använda till exempel en viss databas? Så vill ni använda NoSQL eller vill ni lagra saker och ting i filer, så går det bra också. Vill ni använda MSSQL och ha tillgång till någon sån server, så visst, använd det. Men ni ska göra det enligt konstens alla regler. Så normaliserade tabeller och sånt är ju självklart. Var det svar på frågan? Ja. Jag tror oftast har vi nog inte tid att analysera. Om inte vi misstänker att det finns ett problem i din databasdesign på något sätt, så har vi inte tid att liksom detaljgranska den saken. Men använder alltså de saker som ni har lärt er i kurser tidigare är ju ofta av någon anledning att ni har lärt er dem. Så använder av de kunskaperna som ni har. Okej. Okay. Krav för projektet då. För betygsbedömning vägs följande in. Man ska ha en fungerande applikation som uppfyller kraven, och kraven är beskrivna som use cases. Så, det ska tydligt framgå vilka krav har jag implementerat. Det ska vara driftsatt på ett publikt webbhotell, precis som labbarna. En fungerande version ska finnas driftsatt på ett publikt webbhotell. Länk ska publiceras i kursens forum och driftsättas tills bedömning har skett. Det vill säga, man får vänta någon vecka efter kursens avslut, kanske. Underkänt av applikationerna är driftsatt på webbhotell och för 3, 4, 5 så gäller det att den måste finnas där. Den ska fungera där. Det här betyder, för er, att de flesta, eller många av er, har haft problem när ni har försökt driftsätta era applikationer, va? Ni har gjort releasen alldeles för sent. Så låt säga 2 gånger i veckan så uppdaterar ni versionen på webbhotellet. Deal? Gör releaser så ofta så att det inte känns någonting. Ja, ni introducerar någon form av ny bugg. Ni hinner testa igenom det ordentligt på webbhotellet. För det,
det brukar ofta vara problem. Om man vet inte riktigt om webbhotellet alltid funkar och vad det är som funkar på det. Och det kan vara olika versioner och ni har redan råkat ut för det. Storlek och komplexitet hos krav. Underkänt, applikationen är för liten, exempelvis en blogg där man bara kan skapa inlägg. Trea, exempelvis en blogg där man kan skapa och redigera inlägg, ladda upp bilder, kommentera inlägg, redigera sina kommentarer. Fyra, femma, blogg med ovanstående krav med en administrationsvy där man kan administrera användare, sätta rättigheter på användare. Applikationen kan installeras med hjälp av skript. Men, det viktiga här då, storlek och komplexitet hos krav och kod. Så att det kan antingen, har vi mycket funktionalitet eller hög komplexitet hos funktionaliteten. Algoritmmässig komplexitet kan det vara, eller att ja, men jag har de här kraven och de är ganska svåra att få ihop tillsammans. Det är också en form av komplexitet. Va? Och ni får ju använda lite magkänsla och ni får bolla med handledare för att kunna få det här rätt. Liksom. Yes. Framförallt skulle jag säga så här. De som satsar på allra högsta betygen måste nästan bolla med mig och Emil. För att liksom veta att de ligger rätt till. Men det kommer vara så mycket andra grejer som de behöver fokusera på också. Okej. Okay. Nästa punkt. Vältestat. Visa upp testfall och testrapport. Applikationen testas även av handledare. Så. Vad menar jag med det här? Jo. Underkänt. Vi hittar en bugg i ett huvudscenario. Så du har testat igenom applikationen. Låt säga logga in. Om vi nu tar labben. Så huvudscenariot är till exempel att jag tar rätt användaren, fel lösenord och blir inloggad. Eller rätt användaren, rätt lösenord och blir inte inloggad. Det är huvudscenarierna, va? Så en totalt uppenbar bugg i huvudscenariot får inte finnas för godkänt. Det betyder att ni måste testa huvudscenarierna. Ni måste veta vilka huvudscenarierna är. Ni måste ha testfall. Sen, de här testfallen behöver inte vara så detaljerade som i laborationen. Det skulle kunna vara att ni bara har namn. Men vissa testfall kanske, och ni vet ju att det har svårt att tolka mina testfall, va? Så ni kanske vissa testfall måste ni kanske spesa noggrannare. Vi kommer testa applikationen. Trea då. Applikationens huvudscenario fungerar samt allt vanliga alternativa scenarion. Applikationen i drift innehåller ordentlig testdata. Så gör vi en blogg nu så kanske vi har 30 stycken poster i den. Och det är riktiga poster helst. Alltså sådana poster som... Så skulle vi göra en blogg i det här fallet så skulle jag under tiden ni utvecklar det här skulle jag blogga om bloggen i bloggen. Så att ni verkligen använder applikationen på det sätt som det är tänkt att göras. Med ett intresse med ni är kund åt er själva. Och gör ni den här kodanalysen så vad du gör kodanalys på ett eget projekt då. Så, och lägg upp de här sakerna. Och gör det på några kompisarnas projekt också. Och tala om för dem och hjälp dem och säga att men du bör nog minska den där 2000 raders funktionen. Ja. Fyra. Inga allvarliga buggar hittas för handledare. Femma. Handledare kan inte hitta buggar oavsett vad man gör. Nej, det är lite hårt. Så. Jag kan i stort sett alltid hitta en bugg. Så det är undantagsfall som man inte hittar buggar. Men med femma ska vi ta lite med en nypa salt vad jag skrivit här. Ska vi väl säga. Men bara en fingervisning. Och fingervisning är framförallt hur ert mindset ska vara om ni satsar på det höga betyget. Va? Då ska det, okej, han ska banne mig inte hitta någonting i min kod. Får absolut inte vara någon bugg där. Yes, och någon som överlevde. Tack. Kodkvalitet. Ni ska göra en review av er egen kod och visa upp den. Och underkänt om man har allvarliga brott mot kvaliteten. Till exempel, vi har inte ens objektorienterad kod. Trea, alltså det är fine med några stycken brott. Vi ska helst veta om dem bara. Fyra, inga allvarliga brott mot kodkvaliteten. Och de som hittas kan motiveras. Studenten kan själv berätta vilka delar av koden som stinker, till exempel. Och för femma så har vi perfekt kod.
Det finns ingen perfekt kod. Så återigen, mindsetet för femma är okej, det ska vara perfekt. Han ska inte kunna hitta några, han ska inte kunna klaga på något. Så ska ni tänka där. Ja. MVC-arkitektur, som labb 3 då. Följer kursens MVC-arkitektur. Ni ska kunna visa upp klassdiagram som visar relationer mellan klasserna. Underkänt flera allvarliga brott, till exempel när vi använder $_get i mina modellklasser. Trea, ja, vi har någon form av brott mot MVC, men det anses inte så allvarliga kanske. Ja, det är någonting som ni inte har fått ihop utan att bryta mot MVC. Fine. Det skulle vi nog kunna hitta i min kod också. Fyran, inga allvarliga brott. De som kan hittas kan motiveras. Studenten kan själv berätta vilka delar av koden som stinker, så att säga, arkitekturmässigt. En arkitekturmässig stank. Så. Femman, ja, det är perfekt MVC-kod. Och jag skulle också vilja se ett exempel på att ni kan använda av Observer Pattern där. Det är egentligen ingenting konstigt, men... kanske inte riktigt jag kommer gå igenom så otroligt mycket, men dokumenterad. Applikationen har användardokumentation samt utvecklardokumentation. Underkänt, vi har ingen dokumentation alls. Trea, vi har i alla fall bra kommenterad kod. Eller kommenterad kod ska jag säga. För fyran, då ska det vara bra kommenterad också. Och det vet vi egentligen i kodkvalitetsdiskussionen där, vad som är bra kommenterad. Det finns någon form av utvecklardokumentation. Ja. Femma, perfekta kommentarer, finns användardokumentation också. På något sätt, dokumentationen är ju på något sätt tredelad. Va? Det är utvecklare som är till för programmerare. Någon annan som börjar koda vidare på ditt projekt ska få stödet från det. Sen finns det någon form av administratörsroll. Alltså jag tar en applikation och installerar den på webbhotellet. Och sen kan det också finnas användarrollen. Va? Användardokumentationen kan ju faktiskt tänkas vara direkt i applikationen också. Det vill säga att när jag arbetar i applikationen får jag tillräckligt mycket feedback. Så att det är aldrig någon fråga om att inte veta hur applikationen fungerar. Ja, installeringsbar ska den vara. Applikationen ska innehålla instruktioner för hur den driftsätts. Trea, vi har en checklista i någon form. En bit papper som jag har skrivit på. Så här går en release till ett nytt webbhotell. Så okay, vilka filer ska laddas upp vart? Vart får någonstans, vilka filer behöver man ändra någonting? Behöver jag sätta några databasuppgifter någonstans? Vad ska jag göra det? Men det kan vara helt manuell checklista liksom. FTP upp filerna. Skapa den här databasen. Whatever. Fyra. Då har vi ett installationsskript som skapar till exempel kataloger, databastabeller utifrån hårdkodade uppgifter. Så man, okej, jag fyller i databasuppgifterna, jag fyller i eventuella användarnamn, konton, whatever, i någon fil och sen kör jag ett skript och så bara installerat. Så funkar det sen. Femma, då har vi ett installationsskript med användarinterface. Ja, jag tror att alla som har installerat WordPress har sett de här två grejerna i alla fall. Det är ganska vanligt. Användarvänlighet. Användaren får feedback och tydliga instruktioner. Applikationen följer normer för webbapplikationer. Underkänt. Vi får inte feedback, till exempel vid en felaktig inmatning. Utan det händer ingenting eller applikationen kraschar eller whatnot. Trea. HTML validerar. Användaren får feedback vid felaktiga inmatningar. Tydlighet i applikationen ska användas. Fyra till femma. Detaljerad feedback vid felaktiga inmatningar. Användare får hjälp att inte göra fel. Skulle kunna vara med JavaScript, skulle kunna vara med att vi bara har en text med ett litet exempel på. Så här fyller du i ditt personnummer, det ska vara 10 tecken, inte 12, whatever. Designbarhet. Applikationens design vägs in. Och här kommer den frågan som var det Jonas som sa. Måste man ha ett snyggt gränssnitt
Är det viktigt att det ska vara ett snyggt gränssnitt? Ja, det här är vad som krävs då. Underkänt, applikationen saknar helt CSS, det vill säga i stort sett som mina applikationer brukar jag vara. Så. Applikationen har en enkel design för 3. Det står ingenting om att det ska vara snyggt. Det ska vara en enkel design. Ni ska förstå hur en webbapplikation får sitt utseende. Och ni ska kunna visa det. För 4, applikationen kan på enkelt sätt designas om. Till exempel vi byter ut CSS-filer. Det betyder att faktiskt för en 3 skulle man kunna ha inline. Jag skrattar inte, jag gör inline rätt ofta. Ja. Okej, för 5 då. Applikationens design är anpassad till någon form av designramverk eller Bootstrap. Det känner ni till. Tyvärr, måste säga. Det behöver inte vara Bootstrap. Det är bara att okej, det ska vara anpassat till någon form av standard så att vi kan suga hem design någonstans. Känns bra. Jag kommer inte liksom... jag kommer inte bedöma utseendet. Men jag är ju lättflörtad. Så är det jäkligt snyggt så kommer jag ha en mer positiv inställning. Så är det ju bara. Alltså, det är svårt att vara totalt objektiv. Är ni med? Så en snyggt designad applikation, det är klart att den framhävs på ett bättre sätt till kunden. Eftersom jag fungerar som på något sätt i kundrollen och testrollen och allting när jag ska rätta de här sakerna. Så, ja. Så kan jag göra det snyggt, så gör det snyggt. Men det kanske finns andra saker ni vill väga in istället. Säkerhet, applikationens säkerhet bedöms. Underkänt, utvecklaren har inte tagit hänsyn till användarens och systemägarens säkerhet. Exempelvis vi lagrar lösenord i klartext i databasen. Vi sätter cookies med klartextlösenord hos klienten. Man kan logga in utan användaruppgifter. På något sätt exponera någonting sådär riktigt allvarligt. 3, mindre brister mot säkerheten kan hittas. Vi använder inte tillräckligt bra kryptering, whatever. 4-5, inga allvarliga brister mot säkerheten hittas. Till exempel så kan man skydda sig mot SQL injections, precis som man använder databas. Ja, för publik redovisning av applikationer. För UT3 krävs ingen redovisning. Förra året var det många som satsade på 3an, eller för den del för underkänt, som ändå visade upp sina applikationer. För vi kommer ju ha en redovisning, det är någon måndag tror jag, i schemat som är inbokad hela dagen tror jag. Och det är ju någon form av, ja, men det här är det vi har åstadkommit, vi firar lite. Det är ingen allvarlig tillställning. Så. Man gör en redovisning på kanske 10 minuter. I stort sett klickar man igenom sin applikation. Berättar lite om vad det är tänkt, huvudscenarierna. Titta här, man kan ladda ner den här koden från GitHub och få fram det här värdet. Cyklomatisk komplexitet. Och det är så häftigt liksom. Det är ett individuellt arbete, ja. Så. Men man skulle ju kunna ha en tanke om att amen, eftersom du är intresserad av kodanalys och jag är intresserad av kodanalys så skulle du kunna ta 5 stycken olika och så väljer jag 5 stycken andra olika sådana här aspekter av kodkvalitet och så implementerar vi dem och så efter kursen så sätter vi ihop våra verktyg. Och så skulle ni kunna berätta för mig, amen, för att göra det här lite lättare så har vi valt ett gemensamt interface här. Alltså ett gränssnitt, ett interface som en klassinterface. Ja. Kanske markera det i den koden också så att när jag gör någon form av analys av er kod så ser jag att ni inte har fuskat. Ja, publik redovisning av applikationen. För på distans så ibland så strular tekniken. Så då kan man faktiskt spela in någon liten 5-10 minuters snuttfilm där man gör en genomgång av sin applikation. För er på campus så får ni komma hit och stå framme och visa upp er applikation här på datorn. Vi är snälla mot varandra. Vi förstår att många tycker att det är jobbigt att göra redovisningar. Att det är en svår sits att stå här framme. Svår sits, ja. Att man kan säga fel. Att ordvalen, vi fnissar inte åt varandra. Åt mig får man fnissa, det är helt okej. Okay. Jag tycker bara, jag tror att jag är rolig då eller något. Ja, det är ett enskilt projekt. Underkänt.
studenten har gjort projektet med någon annan. Underkänt, kod är kopierad, stulen utan tillbörlig källangivelse. 3-5, studenten har producerat koden själv. Sen kommer inlämningsinstruktioner. Kommer komma, jag har bara inte hunnit skriva dessa grejer än. Men jag vill ha kravdokument. Så jag kan se vilka use cases. Det viktigaste har ni, kan ni ju redan nu skicka in liksom. Vi ska ha kod. Det ska finnas kod både i ett repositorium så vi kan kolla på det i Bitbucket eller Google Code eller what not. Och sen ska, kommer ni få skicka in den i Technic också. Dokumentation och release. Till exempel skulle vi kunna göra dokumentationen och releasen på GitHub. I markdown-filer. Det är rätt vanligt. Vi såg det nyss när jag var i den här. Det här projektet POP Parser har ju... Ja. Har ju sitt shit där. Och det är rätt vanligt. Man kan kolla på den. Vi ska ha en URL som är driftsatt som vi redan sagt. Vi ska ha någon form av testbeskrivning så att vi vet hur vi ska testa det här. Och ju mer utförlig den testbeskrivningen är, desto lättare blir det för mig att testa er applikation. Och då kommer jag misstolka era testfall. Så man kan fundera på hur väl man vill beskriva dem där för de höga betygen. Så att inte jag tror att ni uppfyller ett krav som ni inte tänkt att applikationen ska uppfylla. Och jag tror att det är en bugg att inte uppfylla det kravet. Det är för sig en bra diskussion att ha på själva redovisningen. Ja, en testrapport. Jag vill kunna se att ni faktiskt har testat enligt er testbeskrivning av den releasen som kommer där. Va? En kodkvalitetsrapport kommer likna dem som ni har gjort tidigare och ett egenskattat betyg. Så utifrån de här prylarna så är det egenskattade betyget där. Ja, jag tycker faktiskt att jag är värd en 4. Sen behöver det inte bli så. Säger jag att nej, tyvärr. Det blev en 3 eller du är så mycket bättre än en 4. Är du med? Ser ni värdet av att göra projektet på det här sättet? Vi gör ett professionellt projekt. Det är mycket att göra, men vi har några veckor på oss. Och ja. Ja. När ni spesar era scenarion så kommer ni skriva kraven som use cases. Utifrån era use cases så kommer ni ju testa applikationen. Och vad jag vill då det är att ni testar strukturerat istället för ostrukturerat. Eller i alla fall att det ser ut så när ni redovisar sen. Det vill säga att i idealfallet så ser jag att ni antingen har testfallen nedskrivna som jag har skrivit här nu på... Eller i laborationen. Men det behöver inte vara så detaljerat. I laborationen så har jag liksom... Tanken var att det inte skulle finnas så mycket missförstånd. Så. Men ni behöver inte riktigt ha det så illa. Utan skriv ner dem. Jag skulle kunna tänka mig... Om vi säger testfallet är inloggning med felaktiga uppgifter. Eller test, ja, det är testfallet. Skulle vi kunna säga att ni skriver inloggning med felaktiga uppgifter och så skriver ni vad ni menar med felaktiga uppgifter. Fel användarnamn, fel lösenord, inga uppgifter, rätt användarnamn, fel lösenord, fel användarnamn, rätt lösenord, hur det nu kan bli så. Så ni kanske skriver dem, men det räcker med den lilla upplistningen av det hela. Det behöver inte vara riktiga sådana testfall som jag har skrivit där med, okej, klicka det här, klicka det här. Testrapporten sen. För det är testbeskrivning. Ja. Testrapporten sen är ju det du har klickat i, uppfyller testfallet, uppfyller inte testfallet. Ja, ganska mycket som Tobias kurs. Jimmy säger så här... Hur värdefullt är det att göra UML-diagram, sekvensdiagram och så vidare? Påverkar det mycket om man gör de bitarna bra?
Det finns ju några saker. Som här till exempel. Vi kommer behöva visa någon form av klassdiagram för att jag ska kunna se att den uppfyller MVC. Och jag vill gärna kunna se alltså ett klassdiagram skulle jag vilja ha för alla projekt egentligen. För annars, ni ska tänka det, jag har ganska kort tid. Kanske 10-15 minuter egentligen att avgöra om ni har bra kod eller inte. Och eventuellt så kommer ganska mycket av den avgörande från all min erfarenhet, det vill säga att det sitter i magen. Jag kan inte sätta mig in i den här koden. Varför kan jag inte sätta mig in i den här koden? Jo, för att jag förstår den inte. För den hänger samman på något sätt som jag inte förstår. Ett klassdiagram då skulle kunna visa hur den här hänger samman. Ja. Laila undrar vad är ett klassdiagram? Laila läser ju inte den Tobias kurs. Så ska vi se. Här har du ett klassdiagram. Så det räcker med den här formen av modell. Det behöver inte vara sånt här. Alla attribut och grejer finns med. Så. Yes, känns det utmanande? Gott. Är ni med på att om man har klarat det här så bör man nog kunna skaffa sig ett POP-jobb. Det var ju målet, eller ett av målen, va? Kan man klara det här? Är man en webbutvecklare då? Webbprogrammerare? Ja. Precis. Om man har sagt att jag satsade på en trea. Om man satt en trea, men egentligen så uppfyller man allting för en fyra. Och så får jag frågan, kan man flörta sig till en fyra då? Jag tycker att egentligen så ska du, när du gör en självskattning sist där, och då kan du skriva fyra då. Så jag kom faktiskt fram där. Jag tror vi är ganska säkra på att du har, har du kämpat så att du uppfyller sakerna för fyra, så har du faktiskt fyllt i en fyra här uppe. Jag har en känsla av att det inte kommer hända dit. Förhoppningsvis ska ni inte kunna flörta er till några betyg. Utan målet är ju att jag ska vara så objektiv som möjligt. Min egen erfarenhet av att vara objektiv är 90% av fallen. Det är ungefär min fail rate. 10% av fallen så upplever jag själv att betyget kanske blir lite för högt eller lite för lågt. Så. Det är väl... Om man ska vara helt ärlig från förra årets. För då hade jag också runt 60 eller 70 bedömningar på en vecka. Det här året så kommer nog Emil ta en del av bedömningarna för de lägre betygen. Men ska ni ha 4 eller 5 så kommer ni komma till mig. Så, Emil är ganska hård. Så. Yes. Hur många godkända projekt? Totalt... kanske 60% hade godkänt liksom utan komplettering. Efter mindre kompletteringar kanske 75-80%. Bara liksom vad jag tror. Jag har inte liksom räknat på det. Så. Jag tror jag delade ut ganska många femma faktiskt förra året. Det var många som var duktiga. Så se inte femman som totalt omöjlig, men nästan. Se det som att ni behöver satsa på den. Och satsa verkligen på den om ni ska njuta efter den. Men jag tycker ni ska satsa på den. För en grej är så här. Ni kommer konkurrera. När ni kommer ut på arbetsmarknaden så gäller det att ni är duktiga. Det är de duktiga som vågar söka jobben. Det är de duktiga som får jobben. Det är de duktiga som har självförtroendet. Så satsa. Ska ni ha det här yrket så satsa. Sen är det ju faktiskt så att det är en del som satsade förra året och så kommer det någonting i vägen i livet. Och så är det också. Så funkar det liksom. Vi har bara ett fåtal veckor, blir man sjuk, får influensan. Så det funkar det kanske inte. Men jag, och sen är det en del som alltid undrar om jag kommer se ner på dem efteråt, och det gör jag inte. Utan det är bara så det är i livet. Antingen uppfyller man inte.
tre frågor. Gott, då tar vi 10 minuters paus.